Östra, uppför Östra. Tugga vi Oskar, Isak. Go!
Begynn å grabber! Kom igjen, blod! Kör vi! Kom igen, blått! Oss hela tiden, blått! Thank you.
I den 19 minuten så tar släppa ledningen med 0-1 målskytt nummer 12 Nathalie Jansson. Matchens 19 minuter tar Vikbyholm ledningen med 1-0 målskytt nummer 11 Samuel Östlund.
faktiskt 13 minuter ökar Vigbyholm på sin ledning. 2-0. Målskytt för andra gången idag, nummer 11, Samuel Östlund.